det här är Rekstrup 2-4 från Minken, kom. Vi närmar oss flygbasområdet från söder, passerade precis över bygård, beräknad ankomsttid 10 minuter. Vi transporterar nedkämpat fi och ja, det är någon som måste kolla på det här. Vi har lufttransport omgående, vi måste ta den här jäveln till Stockholm, kom!